Idag ska vi ta upp en sak och det är född av Gud. Alltså, det är ett begrepp att vara född av Gud och det används rätt mycket i det nya testamentet. Du hittar det knappt eller väl mycket sällan i det gamla testamentet. Jo, du hittar det en plats. Står inte direkt, men man förstår det mellan linjerna. Att Adam och Eva, de blev födda, skapade av Gud, eller med andra ord, födda av Gud. Och det står något sånt faktiskt i Lukas. Att Adam var Guds son. Förstår du? Så då var han född av Gud. Och Eva lik på samma sätt. Född av Gud. Och så då, hur är det då med dig och mig? Är vi födda av Gud? Är du en äkta kristen? Ifall du är det, så är du född av Gud. Så, vad står det för något? Var en som tror att Jesus är Kristus är född av Gud. Och den som älskar Fadern älskar också den som är född av honom. Det enda vi kan göra för att bevisa att vi är födda av Gud, det är sådana grejer som det här. Att älska tillbaka när han älskat oss först. Han älskat oss först. Och det bevisade han när han dog för oss på korset. För att vinna sig en brud, så dog han för henne. Hallå? Han har redan betalat prisen. Han har köpt dig från djävulen, från helvetet. Så du är rakt på väg. Du är på väg till himlen. Och när Jesus återkommer, vet inte hur länge det blir till det, men när han då en dag plötsligt återkommer, så är du beredd att stiga upp till himlen med honom. Hallå? Tänk inte så att det där är långt undan. Nej, det kan hända. Det kanske bara är relativt kort tid kvar. Var beredd att ta emot Jesus. Inrikta dig så att du inte har för mycket ankare fästad till det jordiska. Var inte så upphängt i de jordiska grejerna. Var inte upphängt i din egendom, om du har något. Bilar, byggnader, fru, barn, familj. Hallå? Visst du är ett äkta Guds barn, så bor Guds kärlek i dig. Och då har du en längtan efter ditt himmelska hem. Inte så att du har tänkt att ta självmord. Nej. Men du har ett jobb att göra här på jorden. Du har människor. Det finns människor runt dig, och kanske det finns människor en helt annan plats som Gud vill skicka dig till. Är du med? Så om du då vill lita på Jesus, följa honom, älskar honom, så är du lydig. Hallå? Han, Jesus, var lydig till döden, ja, till korsets död. Därför har Gud upphöjt honom. Så om du vill ha en hög position i Guds ögon, hallå, i de heligas ögon, så ge ära till Fadern, ge ära till Sonen. Följ Sonen och var lydig mot honom och ödmjuk inför honom. Okej, vad rör det sig om? Du är ett Guds barn. Om du är född av Gud, hallå, så är du född av din himmelske pappa. Och då tillhör du inte längre din jordiska pappa på det sättet. Och heller inte har djävulen längre någon rätt över dig som han hade innan när du var en syndare. Nu har du vänt dig till Jesus. Och då, vad står det för något? Apropå synden. Den som är född av Gud ägnar sig inte åt synd. För Guds säd förblir i honom. Han kan inte synda.
eftersom han är född av Gud. Det här var starka ord, säger du kanske. Han kan inte synda. Men du säger att du har kanske syndat många gånger. Det har jag med. Men det finns ammunition mot synden. Det finns ett vapen och det är sanningens ord. Därför så säger den här Johannes som har skrivit andra, första Johannes brev som jag läste från nu. Kapitel 3, vers 9. Han skriver i kapitlet innan. Du vet att det hänger samman. Det är inte något fel på Guds ord. Men du måste förstå det. Man måste använda lite tid. Hallå? Och bön och ödmjuka sig inför ordet för att få tag på det. Och där säger Johannes i kapitlet innan, i kapitel 2, så säger han: mina barn, det här skriver jag, eller det här har jag skrivit, för att ni inte ska synda. Hur kan det bli möjligt? Jo, genom att du studerar hans ord, du aktar noga på det. Och du vet att jag har gjort det sån här i det här fallet och i några få andra fall. I några få fall så har jag verkligen studerat skriftställen mycket noga med en avsikt att det här ska jag ha tag på. Och nyligen så tog jag just det här verset. Hallå? Den här versen, alltså första Johannes kapitel 2. Första Johannes brev, va? Kapitel 2. Och då gjorde jag så, alltså, att när han säger: det här har jag skrivit för att ni inte ska synda. Jo, då tänkte jag måste tränga in i det här Guds ordet och ta det till mig. Äta det. Och du vet, i skriften i Gamla Testamentet så används det ett uttryck som heter idisna. Alltså tugga på ny, sån som en ko. Hon tygger flera gånger på samma maten. Hon sväljer ner i mat i magen nummer ett. Och så upp, och så tygger hon mer och så vidare. Så slutligen så har hon smältat all den maten. Gräset har blivit näring för henne. Men det kan inte bli utan att hon idisslar. Och sån är det med Guds ord. Du kan läsa, du kan höra, få en ytlig kännedom till det. Men när du tugger på ny och på ny och på ny. Jag gjorde det här i det här ordet. Och då tänkte jag, den som är född av Gud. Hallå, tänk lite över det. Född av Gud. Du är inte född av en vanlig människa. Du har kanske det också, har en jordisk mamma, va? Men om du tänker att vara född av Gud, vad betyder det? Jo, hallå. Alltså, Jesus är din broder. Hallå? Du är född av Gud. Du är gjord av Gud. Han har skapat dig. Du är annorlunda än alla människor var förut. Om du går tillbaka till just innan Jesus dog på korset, så fanns det inte en enda en som var född av Gud. Hallå? För de var alla syndare. Men du vet, du kan få tag på det här genom att på ny och på ny och på ny grunda över det här ordet. Den som är född av Gud syndar inte, ägnar sig inte åt synd. Vad ligger i det? Att vara född av Gud. Jo, tänk över det. Tugga på det, idissla på det, så går det upp för dig att jag är inte längre sån som jag var förut. För jag är född av Gud. Jag är en ny skapning. Det har hänt något med mig som är verkligen uppseendeväckande. Jag är inte en vanlig människa. Du, alltså, jag talar till dig nu. Du är inte en vanlig människa. Du är inte en vanlig syndare längre. Du är född av Gud. Och den som är född av Gud ägnar sig inte åt synd. Och vad står det lite längre ute? Jo, Guds sed blir i honom. Han kan inte synda. Den som är född av Gud kan inte synda, för han är född av Gud, säger ordet. Hallå. Som sagt, det här får du tag på genom att idissla, tugga på ny och på ny genom de här orden.
och ta ett för ett. Tänk över den som är född av Gud. Den som är född av Gud. Den som är född av Gud. Du förstår att du inte, han har inte bara gjort dig på något sätt. Nej, han har född dig. Du vet, det blir någon väldigt intim gemenskap mellan din mamma som det blev den gången när du blev född. Men när Gud har född dig, hallå, så är det ju, du kommer ju från hans moderliv, om man är, har något moderliv. Han kom, du kommer från hans inre. Förstår du? Du är helt speciellt utvald. Du är så kär för honom. Han älskar dig så högt. När en ko får kalv, hur blir det då? Det blir en ny ko, va? Men när Gud får ett avkomma, vad blir det då? Hallå? En människa föder vad då? Andra människor föder ett litet människobarn, va? Men när Gud föder något, vad föder han då? Han föder näst in till en kopia av sig själva. Något som liknar otroligt mycket på honom. Du har fått del i något gudomligt genom att du blev född av Gud. Träffade jag något i det nu? Jag hoppas det. Att om du verkligen vill tugga på det, tänka över det. Jag fick höra något sånt, kom jag ihåg, på bibelskolan en gång. Det var ett bibelord som jag verkligen behövde. Och jag tuggde och tuggde och tuggde på det. På ett vers, en enda bibelvers. I ett par dagar. Och så gick det för mig. Jag hade gripit tag i det. Jag trodde det från den tidpunkten. Ja, vi har talat lite om att vara född av Gud. Jag skulle ha haft fler timmar att berätta för dig hur det är att vara född av Gud. Men du kan själv också gripa tag i det genom att ta 1 Johannes kapitel 3. Står det till exempel 1 Johannes 3, 9. Jag tror det var det. Ja. Gå in i, använd en bibelordbok. Född av Gud. Där kan du finna hemligheterna som du kan begrunda. Hej.